Ja men tjenare, Olle från Krickkontoret här. Och jag vill bara säga, äntligen flyttar Krickkalaset hem till Skövde. 7-9 oktober 2016. Och då kan man fråga sig, var ligger Skövde? Vem bryr sig om Skövde egentligen? Och kan jag säga det, det är bara två tåget, tar en timme från Göteborg, så lätt. Och Skövde är bra för du kommer liksom nära från tåget från alla möjliga håll i Västra Götaland. Så ni kommer komma till Skövde och ni kommer hitta det. Ja men så kan man fråga sig, blir det roligt? Kommer det vara någon sport? Blir det aktiviteter? Då kan jag säga dig att de har lovat att det kommer bli sport, aktiviteter, seminarier, workshops, alla saker du kan tänka dig. Så det bara kommer, det kommer bli hur roligt som helst. Ja men blir något djup, blir någon substans på det här, blir något att ta på liksom. Det kan jag säga också, de har sagt att det ska bli gudstjänster med bra undervisning på kvällarna och kommer bli tillfälle att verkligen komma nära Gud. Så det vill jag lova att det kommer det bli. Ja men seriöst, djup och såna grejer, idrott, men blir någon fest, blir någon champagne, blir någon ostron. Och det kommer bli årtusendets fest. Krickkalaset kommer ha en fet bankett för alla volontärer, champagne, ostron, nomineringar, allt du kan tänka dig. Kommer bli fantastiskt. Ja, det låter väldigt bra, men som smålänning blir man orolig. Vad kommer det här kalaset gå på egentligen? Vad kommer det kosta? Och då blir man ju förvånad när man hör att det kostar max 300 kronor. Så för allting, för mat och boende och det här banketten och sporten och allt vad det är. Så 300 kronor så kan du komma. Alltså, fattar ni grejen? Vi samlar Krick-Sverige, vi kommer tillsammans. Vi har fetaste kalaset, den största festen i Skövde, 7-9 oktober 2016. Välkommen!